Let's Play här. Som ni vet, jag är Lilshot och när min andra episod, mitt andra avsnitt på den här Let's Playen. Det gjorde förra avsnittet var att bygga upp det här lilla pyttelilla huset. Det är så häckligt litet egentligen. Jag har inte gjort någonting mer än det här. Jag testade att spela in på ett nytt sätt. Inte i fullscreen som jag gjorde innan. Nu spelar jag in så att det spelas in just nu i 1280x720. Så jag tror att det blir mycket bättre då. Enklare för att rendera och sånt. Och jag kommer ändra lite kvaliteten på det här. Så det första avsnittet kommer vara sämre kvalitet än vad det här är, men let's start. Okej, vi börjar med att det blir natt. Det finns inget bättre, men som tur så har vi en säng här. Så det är jättebra. Det där. Något jag glömde nämna i förra avsnittet, det var att ni kommer höra min fläkt från min dator väldigt mycket. Jag har en bra mikrofon, liksom. Men det är ingen dynamisk, eller vad man ska säga det. Den tar inte åt sig bara riktat ljud. Om jag riktar bort det så kommer du fortfarande höra mig lika bra. Eller lite sämre, men det är därför den här plockar upp små ljud, så ni kanske kommer höra en TV bakgrunden, för nu är klockan 7 på kvällen och sluta babbla. Så vi får se hur det här går. Jag ska sätta bara igång tid och lite saker och sånt. Jag kommer kort ner. Mitt första avsnitt var 33 minuter långt, lite för långt tycker jag, för att det tog mig sammanlagt runt 3 timmar innan jag var klar med den videon efter rendera och edita sådana, lägga lite ljud, hålla på och sånt då. Så ja, ni kommer att höra mycket om mitt tangentbord och min mus och min datafläkt, för att jag inte har den bästa datorn och den låter väldigt mycket. Men det ska inte vara något problem. Förra videon sa jag att det här var en skog. Eller att det var djungel. Men det var det icke. Tänkte att vi ska gå runt och gå runt och kolla lite. Så vi dumpar sånt vi inte behöver med oss. Som kol, glas, blommor, birch, saplings, sten. Vi har kokt pork chop, det tar vi med oss. Vi tar med det där, skiter i det där. De skiter i det där. Sådär. Typ sådär jag brukar ha typ på ungefär. Så ja. Hotbaren är mindre. För jag ändrade lite inställningar, så jag kommer hålla på så här, ändra lite saker, se vad som blir bäst. Jag har varit lite orolig på mig på den första jag gjorde, för att kvaliteten vart så jävla ljus när jag skulle kolla på den bara på skärmen liksom. Gräset var snorgrönt och det var inte bra alls. Men sen efter jag gjorde test för att klippa upp på YouTube så insåg att det var helt okej. Den gjorde det automatiskt så att YouTube inte ska kasta ner det sådär, lacka det till där eller vad det var. Inbildning, jag vet inte, för att se sen. Döda mat är bra att göra. Döda formen. Så jag tänkte vi kommer gå runt och kolla lite grann. Hugga lite trä. Kanske gå ner och mina. Vi får se. Men jag tänkte att vi skulle fortsätta påbygga huset. Lyser upp de här grottorna och okej, jag hatar de där buggarna som kommer in då. Det är bra att lysa upp grottor.
För att förhindra lagg. Och för att mobb ska spana. Kolla på den här light level. Alltså, det där får min dator att lagga. Men bara lysa upp lite. Förhindra mobb ska spana där. Så går allting väldigt bra. Så. Hoppas att ljudet låter också bra. Just det, jag kommer ändra på min kvaliteten lite granna. Eftersom inställningarna på det andra inte var jättebra men funkar liksom. Så kommer jag nog ändra hur de är. Men det är de här första avsnitten, jag är ny på det här. Vet inte vad jag ska ha på inställningar, ljud och sånt men. Det är så det är. Och ta med oss lite kobbel. För kobbel är alltid bra. Det där är en jävla. Så. Nu har vi hållit på i 6 minuter på ett ungefär. Och jag har råd med några stenpickaxe. Vem äter gräs? Vem äter gräs? Jag tänkte att vi skulle adventure, ta upp ett litet adventure eller mina. Har inte bestämt, alltså det skulle vara skönt att ha lite järn och resources liksom. Men ja, vi får se. Och en sak som jag insåg att jag glömde bort här. Vart fan byggde jag mitt hus? Var det där uppe? Jag tror det var där borta. Jag tror det var här uppe. Men någonting man alltid ska göra, någonting jag alltid borde göra, det var mer kol. Jag tror det var här uppe jag byggde mitt. Ja, yep, jag tror det. Eller? Yes. Här byggde jag mitt hus. Så vi gör så här, F3. Ska vi se här. Allting är mycket mindre nu. Så jag trycker på T, ska skriva in koordinaterna. Vi är på 2, 240. Minus 38 tar jag. Yes. Och hem. Så i chatten så kommer jag alltid ha de där koordinaterna där. Så. Minus 38. Det är allt vi behöver, så nu kan vi faktiskt gå iväg och ta lite adventure. Vi kanske ska ha med oss lite med mat. Jag bara kolla lite. Så vi får se vad vi ska göra med våra liv. Springa runt och cirklar och inte tro. Inte veta vad vi ska göra nu. Och köfflar! Fy fan. Det där var nära döden. Så där, jag tänkte vi adventure bara lite. Kolla vad som finns här borta. Bortom gränserna. Nej, nej. Nej, fast inte järn här så bryr jag mig inte om vad som finns här nere. Trodde jag var smart där. Gör en säker landning. Det verkar vara en blombiom som jag sa här också. Mycket blommor. En grotta. Kolla till den senare. Ouch, det kanske laggar. En aning ännu. Tror jag känner på det faktiskt. Känner på mig att det är ett fel.
Du vet inte varför du ska lagga nu för. Och så här verkar bara planes. Det var krylla med flygande öar här. Tog inte med mig någon spade. Close match. Tänkte att jag tar med mig lite glas här. Så nu hör nu går min fläkt crazy liksom, går all in. Let's nu förstör jag den här delen. Nu får jag förstöra hur mycket jag vill. Jag bryr mig faktiskt inte. Så länge jag inte skapar någon rinnande vatten så var allting lugnt. Jag ska bygga om huset. Hur som jag gör det här avsnittet eller nästa avsnitt. Det får vi se då. Det börjar bli mörkt så vi borde nog faktiskt knalla oss hem igen. Då vet vi att det finns en planes där borta. Det finns mer att utforska, men det gör vi nog senare då. För jag har gravat upp lite mer. Som nu kan jag redan gå och dö. Jag har 22 sand med mig. Där hade vi lava, ja. Jag ska stänga av det där alldeles strax. Men kan ni sluta få mig se ut som en dum idiot? Där borta. Bor vi... Det är därför jag inte gillar att lysa upp överallt. Åh, fy fan, dra åt helvete med dig. Jag har inget intresse. Jag har inget intresse av att se dig. Eller vara närheten av dig. Kan du förstå det? Nej, du har inget. Men jag har inget intresse. Alltså de... Som jag sen kan gå och lägga mig. Oj, lägga mig och sova. Jag tror nog inte. Men det måste jag inte... Alltså kan ni bara ta och hålla käften? Men inte så närheten. Kom hit, kom hit. Dra. Åt helvete, ja där nere kan det vara. Hoppas jag kan sova nu. Yes. Det är så skönt när man bara kan sova bort natten. För man kan göra så jävla mycket mer avsnitt än också. Utan att behöva klippa så jävla mycket. Så, det skulle ta att göra är... är att hugga ved. Hugga lite träd så här. Jag har inget träd, jag har slut på träd kommer på. Det där kan vi klara att hoppa på. Har vi ett träd någonstans? Hoppas inte det är någon creeperino här. Jag tror inte att de kommer på. Åh, fy fan. Alltså, du får inte göra sådär mot mig. Jag fick en hjärtattack. Fy fan. Ta mig fan på dig. Nej, nej. Bort. Spräng upp där, jag bryr mig inte. God damn it. Irriterande. Jag kommer skapa ett flygande träd här, jag bryr mig inte. Jag kommer ta bort det, jag lovar sen. Jag kommer ta bort det off-cam tror jag. Nu vill jag bara lite träd och pinna så att jag kan göra facklor. Och ett antal pickaxes. Gimme. Just det, var det ett swamp tror jag såg där borta. Så dit ska vi också ta. Det gör vi nu faktiskt. Vi ska upp på äventyr. Ligger båten kvar där nere eller tog jag upp den? Jag ligger kvar där nere eller?
Bra. Bra där, bra där, bra. Okej, jag ska inte härma dem nu. Backa ut. Vart var det någonstans vi såg den? Var det här borta vi såg? Eller där borta kan det nog vara? Nej. Det var nog där borta. Eller? Jajamän. Oj, oj, oj. Redan 17 minuter minus lite tid. Det här är ett tråkigt avsnitt. Vi höll nästan på att bli uppsprängda av Creeper igen. Är det ett swamp så är jag faktiskt glad över att det är ett swamp här. Vilket betyder att det är lätt för slimes att börja spana här. Det är alltid nice. Är det ett witch house där? Nej, det var det inte. Alltså. Vi får se, kanske ta lite övertid bara för det inte händer så mycket här, men lite adventure mode. Hitta swamp. Hitta mina fina blåa blommor. Bortom en nu vill gömma sig. Tyckte jag såg några här borta. Wait. Did I? Nope. Ja. Jag vet fan vad jag gjorde där. En blå blomma är lika med 16 blåa glasspanes. Jag ska gräva ut här och göra en slime farm här faktiskt. Jag kommer nog. Jag kommer nog. Jag kan gå ut FM mode här. Just mer blåa blommor. Det är det jag vill ha. De är så jävla fina, visste ni det? Jag har många blåa blommor. Men hitboxen är lite weird på blommor. Vet ni om det? Jag vet att jag missade den där. Se. Yes, så många blommor har vi nu? 12 blåa orkidéer. Det är inte illa pinkat va? Hittar de finaste blommorna i spelet. Just då. Höna. Där. Men ni får säga och se vad ni tycker om kvaliteten på det här. För jag kommer öka upp kvaliteten på när jag renderar den. Men slå. Snälla kära barn. Kan du slå på en blomma ordentligt? Nej. Det ser ni att jag inte definitivt inte kan slå på en blomma ordentligt. Antingen är hitboxen jävligt dum på den här blomman. Vi har 20 blåa orkidéer. Blev nästan uppsprängda av en creeper. Och vi ska hitta lite. Jag ska se till att hitta tillbaka till båten igen. Som att vi kommer härifrån. Alltså, jag blind. Är jag blind när jag ska slå på dem där? Jag slår typ sådär. Vart är båten då? Var det inte här någonstans? Säg inte att jag vilse redan. Hur fan är jag möj... Hur är det möjligt? Hur fan är det här möjligt? Kan jag inte tappa bort mig så här jävla snabbt? Eller har jag det? Vi får ta och avsluta här.
I nästa avsnitt så får vi se vart jag startade, om jag startar här eller om jag startar hemma. Men det här var allt för idag. Peace out. And I see you next time.